Ja, nej men då kör vi det som vi gjorde förra veckan och då har jag inte ändrat på någonting. Utan då är scenariot så här att vi har misstänkt ubåt inne i den här fjärden. Och finns en misstanke om att den kan vara skadad och vi ska då lokalisera den här ubåten. Det finns inga andra fartyg inne i fjärden. Det kommer starta ubåtsjakthelikoptrar och befinna sig inne i fjärden för att jaga ubåt. Vi vet att det finns både rysk jakt och ryska ytfartyg på internationellt vatten norr om vårt område. Det är endast vi som är resurs för det här uppdraget. Och vi vet inte hur det ligger till med våran stridsledning och ledning överhuvudtaget. Så här, det är grunt inne i Hårsfjärden så att ubåten kommer tydligen synas bra från luften om man vet vart den är. Den kan gå i urläge, den kan gå i ytläge eller både och. Det vet vi inte. Området ser ut så här. Vi har en gräns i norr som är då till internationellt vatten. Vi har för Blue Flight en spärrbana som ligger i norr. För vi vet inte om vi har någon striltäckning överhuvudtaget, vad vi kommer få för hjälp. Spaningen har inlagt sina brytpunkter, de gula, B5 till B9. Och attacken, röd, har ett antal tänkta målpunkter inlagda och detta är ju mer för att vi vet inte om målen kommer befinna oss här, men det är för eventuellt då att kunna ange ett läge eller också så får man flytta på sin målpunkt beroende på vad spaningen säger eller vad stridsledningen säger. Punkterna B1 till B4 är gemensamma i alla flygplan och därför är det ju bra när vi pratar med varandra att gör vi observationer eller så är det ju bra att ange utifrån B1 till B4. Exempelvis 20 km syd B2 eller norr eller vad nu det kan vara. Den här syns också på den FTI-karta. När ni trycker på den så har ni den här så ni kommer ju se ert flygplan i förhållande till punkterna. Än så länge så är det passivt både i havet och luften. Det är ökad verksamhet. Vi vet inte vad det är för jakt och vi vet inte vad det är för fartyg. Attacken de står på Krymsk, jakten står på Anapa och spaningen står nere på Glenschik. Vi kan använda samtliga baser för att gå ner och tanka och ladda om. Det kommer vara mycket annan trafik kring baserna, i alla fall initialt. Tänk på att det kan vara helikoptertrafik eller transporttrafik. Det vi ska göra, vi ska lokalisera ubåten som sagt och vi måste identifiera vad finns det för övrigt hot i områden. Och vi kan behöva attackera. De ryska fartygen kan identifieras med att de har rött däck. När ni flyger nära och identifierar. Våra egna eventuella fartyg har gråa däck. Vi får inte skjuta. Vi får bara skjuta på order eller vi får endast skjuta i självförsvar. Det är bra väder, målbas 2400 meter, QNHG 1013, ingen vind. Som vanligt, kanal Adam på respektive flygplats. Gruppfrekvens. Tänk nu på den här gången då att vill ni prata med stridsledningen som är Lars-Erik så kommer han ligga på förmodligen kanal 2, va? Eller kanal 1, eller vad du säger egentligen, Lars-Erik, det styr. Ja, kanal 2 blir det. Kanal 2. Och det kan ju vara att du vid något tillfälle vill höra över jakten på ettan och ni vill prata i fred så gör ni det. Men det styr du. Gul division, som sagt, upp, spana. Lämna målläge till Lars-Erik. Ange position till Lars-Erik då som kan förmedla den vidare.
vara beredd att understödja. Ni har, ni är laddade med botmedel, störkapslar, jaktrobotar. Ja, och den får ni ändra om ni vill. Funkar jaktrobotarna sist, vet vi det? Jaktrobotarna funkade. Och jag tror det var så här att på vissa maskiner jag kommer till röd så var det fel på robot 04 när jag hade lagt in. Det var nog mitt fel. Mm. Så att, och jag har inte ändrat det i det här uppdraget. Så att när ni kommer, vi tar det på röd sen, att ni får ta och ladda om era vapen. Blå division, ni ska upp i spärrbanan. Den ligger B5 till B8. Ni laddade med Akan och jaktrobotar. B1 till B4 gemensamt. Och då attacken. De är laddade med 04E. Som sagt, här, vi som är i attacken, vi får ladda om våra flygplan. För jag tror det är den här som är för AI som tyvärr sitter på några maskiner. Ja. Några frågor. Vad är det med AVAC? Har vi någon sån? Det finns en AVAC som snurrar i området. Så du kommer förmodligen ha full kontroll på flyget. Men ingen annan. Vi som sitter i maskinerna ser inget. För man kunde gå in på AVAC. Alltså på, du menar på... På radion 1-1 gör vi flyg sist, då kunde man gå in på vänstra ettan och sen ettan där nere, neråt va? Då fick man in. På gruppfrekvenserna tänker du eller? Nej, på, man kunde gå in på AVACs egen frekvens. Det finns ju en lista på... Ja just det, det finns AVACs i ja. En amerikansk AVAC som rullar som vi kan använda. Ja. Så det kan ni ju testa om ni vill. Vet vi vilken frekvens det är på en samman? Nej, men det står säkert, jag vet inte om det står i nedborden. Var det där du menar, Lars-Erik, eller? Ja, vi hittade det någonstans. Hittade vi. Jag slog in 1-1 som den frekvensen. Man brukar kunna välja på, inte på den här basväljaren som vi har på radion. Nej, utan man valde gruppväljaren. Man valde gruppen i den vänstra ettan och sen ettan nere. Och ettan där nere. Ja, då fick man in AVAC. Då har du AVAC. Ja, korrekt. Och den finns på, om ni går in på briefing så var faktiskt man kan hitta i vakfrekvensen. Den kollar det. Alt B. Mm. Ja, okej. Okay. Inne i uppdraget tänker du? Ja. 1-1-1. Ja, 1-1. 11-1. Nej, 1-1. Vänstra vred på 1. Ja. Så väljer du nederdelen av frekvensfältet. Ja. Ja. 1-1. Testa det och få se. Mm. Precis. Det är jätteroligt det här. Mm. Ja. Sen kommer jag gå och lägga mig om jag tycker jobbet. vad är det för lösenord till servern? Det är 12 nu. Det är samma som vanligt, men det är 12 för december. Ja. Precis. Den där ska inte jag. Jag visste inte. Jag tror inte det var stor också. Nej, det är det inte. Ska vi se. Är du trött, Stick? Jag är förkyld och jag är trött. Jag kommer förmodligen att bomba tornet idag. Ska vi hoppa ner i någon... Ni kan, är alla redo så hoppar vi ner och kör. Så startar jag bara om uppdraget. Jag som är ny här nu då. Jag tänkte flyga med gul idag. Striktar. Mm. Ska jag bara välja gul 1? Är det den vi kör då? Eller har man en egen? Nej. Är du vilken maskin ska vi skriva dig på då? Skriver du på... Men då får du ju leda gruppen. Nej, det kan jag inte göra. Men packe, ni kan väl göra upp det. Ni kan göra det gul, vilket ni tar. Ja, det är bara att han skriver. Ja, men vem leder då utav er? Ja, det kan jag göra då i så fall. Ja. Om inte Velvet vill. Då tar jag gul 1 i så fall då. Ja. Och sen att ni markerar
vad ni heter ja. Exakt så vet inte vilka jag pratar med. Då är den okay. omstartad servern, så det är bara att hoppa in. Kör vi, dum fråga, kör vi fredstida anrop eller krigsanrop? Alltså, det är det första. Röd 3 som gäller va? Ja, så kör vi till början. Sen kommer det in singel, sen får ni ju prata med tornet som ni känner. Mm. Ja. Är vi ner i grupperna först eller skulle vi åka in? Vad sa du på så? Nu kör vi. Så det är bara ner i grupperna så kör vi upp med jakten, upp med... Innan ja, du hoppar ordningen. In i mult. Vi går ner i gul 1 då och snackar hur vi ska ja. Döpa oss innan ja. Vi går in i multiplayer. Så hänger jag kvar med Lars-Erik lite. Tjena Galle. Ja. Ska vi bara rätt på snod. Du, vi blir ensamma. Ja, men det blir bra. Inget konstigt. Jag tänkte flyga ut och flyga spärrbanan Mach 0 6500 meter. Sen vet jag i och med att jag körde blå sist att det kommer lite plan att hälsa på. Men vi får vänta tills vi får skjuta ner. Ett annat tips, och det får du göra som du vill, men jag kommer inte sätta robotar på hela planet. Jag tycker Akan är tråkig att jaga med. Du gör som du vill. Någonting annat? Nej, vi kör som vanligt. Kanal Adam upp i luften, kanal 2. Och sen går vi in i spärrbanan. Ja, fast ja, han kunde skicka över oss i ett om, men vi ska börja med 2. Mm. Och sen kör vi mot en punkt i spärrbanan och så kan du gå in som 2, så tar jag en eller 2-3-60 så vi får lite separation på spärrbanan. Ja. Ja, men då ses vi. Hoppar du upp i 43an istället så kör vi en rot. Ja, det spelar ingen roll. Du kan ta 44 också. Ja. Vi ska så fort vi kan. Ja. Complete. Är du uppe på SRS eller? Ska vi muta här eller? Ja, blå grupp anmäla. Och blå grupp mot start.
Och du anmäler bara när du står på banan och är redo. Blågrupp kanalbyte 2. Spärrbanan är 315 grader och vi får nog skynda på lite. 315 grader och vi går upp i zon 1.
kurs på Mach 08 i blågrupp. Från Savak / Jan. Styr kurs 300. Inkommande företag. Kurs 300. Blåg upp. Och de ligger på höjd 2000 meter. Fart 760. Kurs Oslo. Ja, det är uppfattat att vi går upp mot 2000 meter. Blåg upp. Det var kul om de här spanishörnerna kom upp också, men det gör de tydligen inte. Då har blå 1 ser 3 fartyg på väg in i fjärden. 4 fartyg. Röd division från Savak. Skäret kom. Röd 1, kurs 295, högsta fart, tack. 295, hör du. Blå 1, styrkurs 315 för genskjutning. 315. 315, blå 1. Avstånd till målet 30 kilometer, 30 kilometer. Blå 1, styrkurs 310 blå 1. Avstånd 20 till målet, avstånd 20. Det är två enheter som ligger i kolonn. Ja, vi har visuellt på två flygplan här. Vi går upp och försöker avvisa. Blå 1, avvisa. Ja, blå 2 från blå 1. Vi går in bakom dem och följer dem och ber dem lämna svenskt territorium.
är inga problem att låsa på dem, men vi skjuter inte förrän vi har fått ord. Och blå 1 kommer att följa det första planet, så går du in på det andra. Gul 1 till Sarvac. Kom igen. Vi startar Glensik. Du uppfattar att föreslår att du går mot punkt B4 och sedan mot B2. Ja, det uppfattar jag. Vi anmäler oss på frekvensen. Jag tycker det är rätt så bra separation när vi ligger så här i och med att vi är inne i jakt, så vi håller lite lateralt avstånd. Blå 1, vi kommer nu möta två flygplan, två enheter som är ganska separerade. Det första ligger i stort sett framför näsan på dig, Blå 1. Ja, Blå 1 har vi svält. Blå 1 går in bakom och Blå 2 letar upp andra plan. Blå 1, du är klar att bekämpa målet. Klar att bekämpa. Sarvac röd 1 har eldtillstånd mot fartyg. Röd 1, avvakta. Flyg mot B2, Bettiv 2. Bettiv 2, Victor röd. Fartygen har inte kommit in över svenskt vatten ännu, så att avvakta. Blå 3, hur går det för dig? Röd 1 från Sarvac, första fartyget kränker svenskt territorium. Ni är klara att anfalla. Klar anfall, mycket väl.
Viktor Röd från Savak. Det finns ett flygplan strax över dessa fartyg som kan vara ett hot för er. På 2, styr höger till kurs 120, flyg mot inloppet till Hårsfjärden. Du har ett mål kvar, en 2017. Viktor Röd, sväng vänster till kurs 250 för att undvika fientlig flygplan. Kurs 250. Viktor Röd. Då har vi gruppen med gul 2. Gul 2, fortsätt mot Bertil 4. Ja, det är på plats. Stämmer Bertil 4. Viktor Röd, du har en 2017 på väg mot er. Han ligger ungefär klockan 2, klockan 3 får han till er. Att få uppfattat, vi är uppmärksamma. Savak blå 1 med dig precis lyft från Annapa. Blå 1, sväng till Nordikus högsta fart. Håller kurs högsta fart på ett. Viktor Röd, ni har flygplanet mitt framför näsan. Vi kämpar er. Trean har kontakt och har träffat. Bra jobbat. Gå mot fartygen och bekämpa dem. Viktor Röd. Ja, ryska föraren, han lämnar flygplanet som hänger i skärmen. Författat. Bertil 3 från Savak. Blå 3 från Savak. Gallo från Savak. Vad har du för status? Ja, hur många vapen har du kvar? Styr höger till 010. Blå 1, styr till kurs 355. 355, blå 1. Med inkommande MiG 21. De ligger på höjd av 9000 meter närvarande, men de är på väg att sjunka ner mot er. Då har vi gul 1 och övergår från span till understöd. Gul 1, uppgift att leta reda på ubåten. Ja, det har jag fattat. Vi måste se på ubåten. Blå 1, kurs 352, 352 och... 352, blå 1. Avstånd till målet är... 35. Gul 1 från Savak. Gul 1 från Savak. Gul 1. Vad har du för vapen med dig? Vi har luftvapen och målmedel. Uppfattat. Ja, det är roboten.
Gul 1 från Sava. Vi har en komplicerad situation. Gå till Anapa och konfigurera om till attackuppdrag. Kurs, nordlig kurs mot Anapa, landa och konfigurera till attackuppdrag. Ja, vi uppfattar att vi går till Anapa och landar upp för attack. Uppfattar, blå 1, kurs 320, 320, avslut. Blå 2. Du kan understödja, sen vänster till 030, 030. Som information från Savak har vi ett flertal fartyg på väg in mot Horsfjärden. Vi har sekundär uppgift senare att lokalisera ubåten i fråga. Men primära målet är dessa fartyg. Savak Victor Röd har slått ut två fartyg hittills. Vi har flera ubåtar på väg mot dem. Victor Röd, fortsätt kämpa. Blå 3 och blå 1 flygplanet, eller ert mål har vänt till nordlig kurs. Ni kan lägga er på spärrbanan tills vidare. Och tillbaka, återgå till spärrbanan. Ja, det är uppfattat. Blå 2 går mot brytpunkt 6 och blå 1 mot B5. In i spärrbanan. 100 meter och Mach 065. Röd 1 och röd 3 från Sava. Ja, Sava röd 1. Vi har en ubåt nära B8. Det är uppfattat att bevaka ubåten tills vidare och vi ska ännu inte bekämpa den utan vi ska ha koll på den. Det är uppfattat, Victor Röd 1. Och Victor Röd, eller Röd 1 och Röd 3, uppgift för er är att förhindra fartyg komma in i Horsfjärden. Styr nordlig kurs, ni har två mål. Winchester. Återgå till bas, kom tillbaka så fort du kan. Vad är det? Ja, röd 4 är också tom, så jag går också här. Röd 4 uppfattat. Blå 3 från Savak. Falcon från Savak, det är blå 1. Blå 1, jag är med dig. Styrkurs 050050. Det är företag på vägen. 050, blå 1. Och målet ligger på lägsta höjd, 21 meter och har en sydostlig kurs.
Röd 2 från Savak. Röd 2 laddad med 7 robot på väg mot mål 2. Uppfattat, vi har bedömt 6 fartyg som är på väg in i Horsfjärden, så vi har lite att göra där. Copy. Ja, det uppfattat, Victor. Gjort. Som information från SAVAC så har vi alltså ungefär 6 eller 7 fartyg som är på väg in i Horsfjärden. Vi har en landning bana 22. Och röd 4 till en appa går in över plats för landning 22. Röd 1 på final. Lämna banan. Och röd 4 på final. Och röd 4 lämna.
95%. Okej. Sväng höger till kurs 275. 275. 275 blåett. Uppgift att spana på ubåt och lokalisera ubåt. Ja, det är uppfattat. Spana efter ubåt blåett. Blå 1, fortsätt över, sänk till 290. 290, blå 1. Ja, så är det 2-1, fartyg sänkt, 1 småtskada. Bra jobbat, fortsätt. Blå 3 från Savak. Galle från Savak. Du har den etta, kurs 2, 300 grader, avstånd 23 om du vill samla på honom. Jag lägger mig in vid sväng, Mach 055, 100 meter. Vänster. Blå 1, fortsätt på kurs 300 grader. Du har avstånd, bedömt avstånd 10 km till målet. Kurs 300 grader. Fortsätt 300 grader. Blå 1, kurs 320 grader. Anmäl kontakt med ubåt och kan du ge mig en position på den sen. Ubåten ligger vid brytpunkt 8 för attacken. Blå 4 är också klar. Viktor, röd division. Vi har inkommande fartyg gå upp till inloppet av Horsfjärden för att invänta mer order längre fram. Röd 3 återvänder hem och röd 2 tar över med full vapenlast. Blå 1, såg du någon ubåt? Blå 1 från Savark, har du sett någon ubåt? Nej, jag såg ingen ubåt. Ska jag vända och gå tillbaka? Spana igen. Och vänster och gå på kurs 130. 130 blåvitt. Och blå 1 och blå 3 när ni får dåligt med bränsle, ni är klara att återvända till Anapa. Ja, blå 1 60% så att vi har lite tid kvar. Sväng vänster till 95 grader, 95 grader. 95 grader blå 1.
besök i området fram. Vi är cirka 8 km och försöker ge en direkt position på eventuell ubåt. Sväm vänster till 090. Kommer strax till höger om ubåten, säger helikopterkillen där. Gula ett annorna. Då har vi gul 1 på frekvensen. Gul 1 fortsätt till Bertil 5, Bertil 5 eller Bertil 2 närmare, Bertil 2. Har du uppfattat vi går med sjömål eller luftmålsbevattning mot Bertil 5 sa du va? Bertil 2, Bertil 2. Bertil 2. Okay. Röd 3 till strid. Röd 3 kom. Nått inloppet. Ska jag fälla mot fartyg som har nått inloppet eller kom? Fäll mot alla fientliga fartyg. Och ifrån befälhavaren. Klart. Och blå 1 och blå 3, ni kan återvända till Anapa. Jag återvänder till Anapa, blå roten. Och röd 4 är på frekvensen och är fullt bestyckat med 04. Röd 4, fortsätt inloppet av Horsfjärden och Undvetsö. Är att det kan dyka upp flera fartyg som ligger efter kustlinjen med en kurs av cirka 120 grader mot Horsfjärden som kan vara mer bestyckade än de första. Uppfattat röd 5. Ja, har jag rätt också på frekvensen att bestycka med 0-4. Röd 1. Och vi får själva bedöma hur vi ska sätta in mot den här fartygen. Skär det. Jag gör det tar i låsbara ekon. Uppfattat klar anfalla. Röd 3 från Sava. Ja, sen. Kan du se någon ubåt framför näsan? Eller klockan 10 talar han till din position nu? Eller klockan 9 snart? Dröj. Du kan, röd 3, du kan lägga dig i vänster sväng nu. Då ska du kunna hitta ett mål. Det är helikopter som har rapporterat att det ska ligga en ubåt där någonstans. Jag söker, ser ingenting på ytan. Ligger något inne där? Vänta, jag ska komma lite närmare. Ja, vi sett helikopter. Ja, målet ska ligga väster om helikoptern cirka 3 km väster om helikoptern någonstans där.
Tjena. Vi går tillbaka till Anapa. Jag tänkte vi flyger rakt över och så i vänster svänga tillbaka ner på bana 22. Kolla med Sarvac vad han önskar. Blå 2, lägg dig på spärrbana, docka i för långt norrut på grund av fientliga fartyg. Föreslå att du lägger dig strax söder om Betty 2. Sedan blir nästa uppgift att identifiera ubåtar i Horsfjällen. Ja, jag är tom. Ska jag söka efter ubåten eller gåla dem? Är det röd 3 jag pratar med? Svar ja. Röd 3, leta i Horsfjällen. Föreslår kurs, nordlig kurs och försök att identifiera ubåt och ge position. Det är jag fattat. Två i luften med sjörobot. Det är två uppfattat. Vi har bedömt två fartyg kvar som ligger strax nordväst och inloppet till Horsfjällen. Sjö 2. Kulet har luftvapen kvar och vi är på väg tillbaka till basen på Kärnvägen. Uppfattat. Ingen känd hotbild i luften, enda hotbilden är fartyg. Ja, då går vi och landar och fyller på med sjöfartsvapen. Röd 3 stridsledning. Kom igen. Markera min position 200 meter klockan 10, ubåt. Jag uppfattar att positionen är i den är nedskriven. Och vi ska avvakta anfall mot ubåten. Tack för hjälpen. Det är klart, den går söderut tror jag det ser ut som. Den går cirka riktning. Nej, den går nog norr 300 grader. Uppfattat. Ska jag hålla eller gå och ladda? Och landa och ladda robot 04. Robot 04 behövs för att sänka en ubåt. Återkom sen. Klart. Sjöret har kontakt med ubåten och har en 04 över. Sjöret klart att anfalla. Efter anfall återgå till bas och ladda om. Sista uppgiften blir att detonera på och sänka två ubåtar. Hjulet skiftar till kanalen. Uppfattat. Stricto från Sava. Gul 1 från Sava. Röd 1 från Savak. Skälet kom. Vad har du för bränslestatus? 50%. Okej, kan du fortsätta nedför Horsfjärden och sen kan du svänga hemåt och söka efter en ubåt som ska ligga i södra delen av Horsfjärden.
Öret har en ubåt klockan 12 och var på väg att anfalla den. Ja, Röd 1, den är identifierad. Vi har eventuellt en ubåt till. Fortsätt på kurs cirka 200 grader. Anmäl eventuell kontakt med ubåt. Röd 1. Savakröd 1, notera min position, ubåt uppe. Jag har tagit att jag har din position, åtgå till bas, ladda 04, återkom. Ja, Savak, jag har en 04 kvar med det. Då är du klar att bekämpa ubåten som du just flyg över. Det från Savak, jag kan hjälpa dig med inkurs mot målet. Jag har lagt in din ubåtsposition på min radar. Ja, tack för det. Ubåten ligger rakt norrut, avstånd ja, några kilometer. Robot i luften, två robotar, tre robotar, fyra robotar i luften. Och där tog de mig. Information från Savak, vi har två fartyg som har ett mycket effektivt luftvärn. Och jag föreslår att vi kraftsamlar mot de här två. Savak Röd 1, 04 hittar inte ubåten. Röd uppfattat, du kan återgå till bas och ladda om. Så får du uppgift att sänka ubåten när du kommer tillbaka. Efter omladdning, styr kurs 270 och anmäl till mig. 270 för det. Röd 4 till Savak. Röd 4, kom igen. Jag står på Anapa och ska ladda om. Vad behöver du för något? Behöver robot 15 och efter start gå på nordlig kurs så ska du få ledning mot målet så att du kommer att skjuta robot utanför deras porté.
blå 3 från Savak. Gallo från Savak. Föreslår att du lägger dig lite mer sydlig position för att du ligger ganska nära porten från de två fientliga farten som återstår. Inga problem. Vad gäller luftmål så har jag ingenting faktiskt att bjuda på, så att det verkar som att det enda vi ska göra nu är att sänka fartygen här. Först att du går hem och laddar om till robot 04 för att sänka ubåt. Och efter start på 3 så styr du 270 så ska jag leda mot målet. Savak, röd 2 i luften med sjörobot, status 3. Uppfattat, styr kurs, nordlig kurs för att ledas in på ett bekvämt anfallsavstånd utanför porten från de fientliga fartygen. Styr kurs 360, 360. 360, röd 2. Savak blå 1 med dig i luft från Anapa bestyckad med luft och sjömöjlighet. Blå 1, har du robot 15 eller robot 04? Robot 04. Blå 1, uppgift för dig att sänka ubåt till kurs 270 sänka ubåt blå 1. Klockan av dem. Gulet ställer upp varmhållerna. Gulet startar om till.
fall och sticker före dig. Jag har en helikopter som jagar med stjärten. Det är ingen fara. Nej, kom nu. Det är ingen fara. Jag är inne i luften innan du är runt. Se upp med helikoptern där bara. Det är noj, man vet vad de gör. Helikoptern är precis på slutet av taxibanan till bana 22. Ja, Röde, taxa till bana 04. Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Rearming complete.
Request rearming. Copy. Rearming complete. Gul 1 har en robot 15 på norr om Ramonsfjäll. Gul 1 uppfattat kurs mot målet är 230 grader. Ja, det uppfattat ska en avfälla på roboten för oss. Nu är det förestår kurs 215 grader för att komma undan från eventuella öar. Ja, det uppfattat. Styrkurs 285, 285. Tar du nu på snabbt. Gul 4 från Savak. Ja, Savak. Har du någon vapen med dig? Robot 74. Det tar väl inte mycket, men jag ser ju båten. Ja, du kan ligga som... och visa vad positionen är på ubåten för att de andra sen kunde anfalla så länge. Jag har visat ett punkt framhåll i kvart. 215 grader. Röd 3 från Sava. Röd 3. Har du någon vapen? Röd 3 har 2 R4. Och är klar att anfalla ubåten. Kurs 214 grader, avstånd 12. Ja, han är sikte. Jag fäller. Ja. Ja, gud, det tog tillbaka till basen. Har ändå skuffsvapen. Savak för ett mål förstört.
Flödet uppfattat. Ubåten är sänkt. Uppfattat från Sava. Vi har inga mål kvar faktiskt nu. Utan vi får väl då anse att övningen är bra och alla har skötts på ett utmärkt sätt och återgå till baserna. Konstant från Sava. Konstant. Vad tycker du vi ska göra nu då? Vi har flygit klart här i alla fall. Ja, om ubåtarna är sänkta så är det back to base och debriefing. Ja, förbandsbriefing. Tack till Sabak för härligt jobb ikväll. Tack själv. Victor 42 års väg och medvinter för bana 22. Victor 14 lämnar banan. Röd 4 lämnar. Gull 4 går mot plats. Sjö 1, 25 km västerut går mot plats. För landning bara 72. Victor 74 inkommande över plats för vänster varv och landning bara 22. Och Victor 42 lämnar var.
Jag hörde på medvind och lång signal. Väldigt lång signal. QL4, kort vänster final. QL1, kort vänster final, ansluter som nummer 2. Järvarere. Tjena Gallo. Tjena. Fick vi godkänt idag eller? Sköre på 5 km final. Ja, bra fråga. Ja. Vad tycker du? Ja, fast... Ja, kan väl ändå tycka att... Halvnöjda, alltså visst vi blir... Nedskjutna varsin gång, men vi var också bara 2 stycken. Ja, det var lite kämpigt kanske. Ja, det första. Det är lite synd för att alltså, vi skjuter ner 27-orna och så är vi på väg in med 21-orna och vi får en kurs rakt in. Ja. Och precis när jag får visuellt på den så kommer en robot och bara smackar mig. Uff. Alltså deras IR är rätt tuffa MiG-21-orna. Jag fick för mig att jag gick in och tog ditt mål. Men vad tycker du? Upplevde du det att det var så? Nej, nej. Jag blev lite förvirrad där ett tag. Jaha, alltså i första anfallet eller? Ja, ja precis. Nej, nej, alltså det var klockrent. Alltså jag låg och tog mitt mål och sköt ner mitt och sen ett par sekunder senare så anmälde du att du hade tagit ditt. Ja. Mm. Nej, alltså det är... Jag såg inte att du var inne på mitt mål. Ja, okej. Ja, det är bra. Ja. Nej, annars gick vi redan ganska bra tycker jag. Ja. Mycket bra lätt av dig. Ja, tack. Tack. Ja, det är det som är lite häftigt att tycker jag att just att komma upp i rota och leda och flyga hyfsat, det sitter liksom i muskelminnet. Ja, nu kan man koncentrera sig på andra grejer liksom. Ja, det är perfekt. Mm. Jag har lite svårt med rösten så jag var lite osäker på vad jag skulle göra idag. Ja, okej. Okay. Jag tänkte annars att jag skulle leda någonting men ja, ja det får bli nästa gång. Ja, absolut. Det är kul vilket som. Ja, det är det. Mm. Ja, nej men vi sätter väl jag tycker vi sätter en OK-stämpel på det för att vi blev nedskjutna men vi har ju alltså gjort vad vi skulle och sen blev 21-orna övermäktiga så. Ja. Ja. Ja, jag håller med. Helt okej. Vi får höra vad chefen säger. Ja, ska vi bara hoppa upp. Ja, det gör vi. Ja, det kommer de här. Hallå. Hallå, hallå. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Hallå. Pontus, kan du dra upp striktor ifrån Gud? Ja, han är väl här? Nej. Nej, han är kvar i Gud. Han håller på att landa. Men ska jag dra upp honom där eller kommer han? Ja, jag drar upp den. Jaha. Och så att den ligger eller vad? Hur det funkar. Han
alla uppe. Alla har inte gjort kuppe bara. Mm. Det är en som taxar in. Mm, jag håller på. Flög runt och lekte lite innan landning. Jag har inte flygit på så länge. Det verkar som alla är här nu, nästan, eller är någon som... Alla är uppe här, så att... Ja. Markström och OKP. Ja. Jag vet inte, Lars-Erik, om du ska berätta ur din synvinkel hur det gick den här veckan. Ja, det börjar ju med att de här fartygen kom ganska nära, va? Så att jag fick ganska snabbt indikation på var de befann sig. Och då ansåg jag att spaningshörnorna inte längre behövdes, utan jag gjorde om någon till attackbögar istället, eller attackpilot. Och sen under tiden de skulle bli klara för anfall, attacken, så fick jag leda då jaktgruppen blå här. Och det kom in, och det är 6 flygplan in som de fick bekämpa, och det lyckades de göra mycket, mycket bra. Och sen var ju i stort sett... luftmålet, det var tomt. Det fanns inga mer att skjuta på. Sen blev det ju lite armar och ben för att bekämpa de här fartygen. Och då började jag leda upp på nordlig kust för att ni skulle anfalla med lite större skjutavstånd, för att det var så trångt där i Horsfjärden, och det gick ju väldigt bra. Sen ubåtarna, där skickade jag ut folk lite då och då för att ha koll på de här ubåtarna, och jag fick positioner på dem, och sen kunde vi anfalla dem efterhand med 04. Det verkar som robot 15 inte tar på ubåt helt enkelt. Jag tänkte också att ni skulle använda 75 på slutet där. Vad tog vi båtarna med sen, ubåtarna? 75 funkade bra. Ja. Ja. Jag tog en med 04. Ja, förvånat. Ja. Jag tror vi tog med 04 förra veckan också faktiskt. Nej, båda var med 75. Alltså. Av misstag. Aha. Av misstag. Ja, det var liksom, skulle vi skjuta på dem egentligen? Just det, så var det. Det var någon som undrade, det gjorde jag bort, men det är samma kan. Ja. Det är bra. Det enda som vi snackar om här är att man kanske ska försöka hålla lite mer ihop i gänget, va? Att man flyger antingen rote eller grupp. Även om man landar och sen när man ställer iväg igen, så att man flyger i förband vad helst. Dels för understöd och dels liksom support också på någonting händer, va. Men det här blev lite armar och ben eftersom det var bråttom att ladda, bråttom att åka iväg och bråttom att skjuta. Då blev det så här helt enkelt idag. Men alla skötte sig jäkligt bra tycker jag. Och jag tycker radiotrafiken fungerar väldigt, väldigt bra. Så att jag tyckte det gick bra idag. Inte mycket mer att säga om det här. Striktor här. Nykomlingen igen, nygammal. Ja. Min SRS funkade ju inte, så jag kunde prata men hörde ingen av er. Så att jag fick förlita mig på mina kollegor. Ja just det, jag ropade på dig på gånger. Ja, nej, det gick inte, alltså, jag hörde ingenting och jag kunde inte ändra det eller ställa in det. Då, utan det var mörkt eller grått fält det jag skulle ändra. Så att nej, tyvärr. Okej. Okay. Annars var det är ett VR-problem. Är det? Jag tror det. Okej. Okay. Mm. Jag har inga problem med den. Det funkar utan problem för mig med VR. Ja, det får vi ta och titta på vid något tillfälle och hjälpa dig med det. Jag har precis dragit igång grejerna idag. Så att jag kommer säkert latcha igång alltihopa. Det är inga problem, det får vi lösa. Precis. Jäkligt kul i alla fall att jag fick vara med idag. Tack så mycket. Ja, välkommen. Mm. Ja, jag har inget mer att berätta om det, utan det var för min uppfattning om det hela gick väldigt bra. Vi sänkte båtarna och sköt ner flygplanen. Jag vet inte om det är jag som gör något fel med de här robot 04. Jag tycker de är svåra. Eller också var det så att jag fick träff, men jag sänkte inte fartygen. Jag kommer fast inte ihåg
man skjuter dem enkelskott, då ställer man ner i då skjuter man dem inte i serie. Men båda brytarna neråt. Båda brytarna neråt, ja, för det körde jag. Ja. För annars så är det inställt på grupp, eller hur är det då? Enkel och val B. Ja, väljer du grupp så hoppar du över första målet och letar efter andra, va? Om du väljer. Ja, men då var det som var felet första gången, för sen drog jag ner till enkel. Och ja. Nu var det var så länge sedan jag sköt 04 nu, så att det blir liksom dålig repetition där, eller slarv helt enkelt. Jag måste lägga grabben, men jag tackar för mig ikväll. Ja, tack. Ja, samma här. Jag måste också sticka. Tack ska ni ha, hörni. Ja. Ungefär 200 meter och 0,8 i hastighet. Mm. Och max 30 kilometer i avstånd. Men sen ibland bara nej, vill inte. Nej, men det är ändå... som, man tror ju det ibland, men samtidigt det gäller ju att ha rätt grundinställningar också. Mm. Liksom. Men, ibland verkar som att servern också ibland blir överbelastad ibland. Har märkt. Mission Editorn har settings för 04. Att antingen kan du söka efter första och tredje eller andra och tredje eller random tror jag det finns också. Och random, ja. Och om man har fått en sån missil och skjuter på enkelskott så ja, det kanske är det som är problemet. Ja, nu har inte jag ställt in dem någonting i Mission Editorn. Mm, så då är det nog på default. Det där inställningen rör ju bara gruppvalet, inte det. Inte enkelskott. Ja, aha. Jag tänker om det är något felkodat eller något. Nej, inte. Skjuter du enkelskott så öppnar den efter 8 kilometer och hugger första. Jag tycker aldrig de missar faktiskt om man ska vara. Nej, det är nog handhavande att fel. Står rätt. Mm. I det här fallet. Men vi hade ju 15, ja. I alla fall. Vi hade ju problem förra gången också va, när vi sköt. Ja, men ja, just det. De som fick iväg sina, det var lite problem också. Men det är ju också frågan, hade de rätt inställningar då? Hade de båda brytarna neråt för enkelskott? Ja, men det var allmänt rörigt ändå. Så det kanske var för nära och så vidare. Och fel höjder och allting. Det var mer folk förra gången. Så det var rörigare förra gången. Mm. Och sen var det inte lika bra stridsledning förra gången. Mm. Den var lugnare den här gången. Ja, jag hade väldigt det? Lugnt då. Ja, men... ja, nej, men det var bra faktiskt. Mm. Gött. Jag kanske la mig in lite för mycket, men jag vet inte vilken nivå man ska lägga. Nej, men dels, nej. Men du attackerade flyget snabbare än vad du fick egentligen. Nej, men han blev ju bekämpad, det är inte det. Mats. Vad sa du? De flyger in över svensk ja. Ja, men då, ja, men då skulle ni bara avvisa först egentligen. Ja, men de gjorde inte det, de följde ju inte. Nej, okej. Okay. Vi hade visuellt med dem. Det kom in två plan över territoriumet och vi gick ju upp där och låste dem. Men de fortsatte in med svenskt territorium, alltså in långt in. Och då avfyrade vi och sköt ner dem. Men vad säger det egentligen? Vad säger regelverket här? Det kan inte jag. Får man göra så? I den här nivån med det kommer en massa andra fartyg också, då är du säkerligen inte fred längre helt enkelt. Vad säger du, Stellan? Ja, ingen aning. Det är överbeslut på sådana där saker. Ja, passerar de svenskt territorium tycker jag, då har de gjort sitt. Min tanke var i alla fall att när båtarna hade gått över gränsen, då var det okej att skjuta ner. Ja. En suverän stat får alltid skjuta ner ett främmande flygplan eller båt eller liknande som kränker. Sen om man gör det en annan sak. Det var ju han Erja som tyckte att de skulle skjutas ner också. Ja, han bedömde hotet då. Liksom, ja. Och vi låg ju efter dem och hade låst dem rätt så länge så att de är medvetna om. Jag tror det var bra för uppdraget att ni gjorde så den här gången. För då hann ni plocka de två och sen var ni väl på de andra två också. Vi fixade alltihopa dem. Men hur långt in på dem? Jag tyckte jag hörde Velvet sa att det var fientligt över Anapa. Var de så långt ner eller? Nej. Men den som störtade där, var inte den nedskjuten då? Eller var det någon av våra som... Ja, det var ingen som kom in över land. Nej, okej. Okay. Mm. Mm. Men i och med att de kränker liksom gränsen i samband med att det kommer fartyg in mot gränsen
då tycker jag då är det bara att skjuta ner. Mm. Sen får man ta det efteråt. Jag får åka upp till ryska ambassaden som jag har varit där förut och prata med dem. Snyggt. Är det någon annan som har något? Eller? Det här gick väl bra. Ja. Mm. Gott. Det, jag tyckte det kändes, jag vet inte, på något sätt mer kontrollerat idag. Det var kanske... Ja, men det var, det var lite mer kaos sist, tyckte jag. Jag tror det var kaos sist också för att vi hade det problemet med att det var fel på 04-erna. Ja. Så första som kom upp kunde ju inte skjuta ens, liksom. Och sen så blå, nu blev vi ju bara rote, jag och Gallo är blå, va, men... Alltså vi kastade oss i kärrorna och stack direkt. Så vi kunde ju möta planen tidigare. Skillnaden här var att ni fick ledning av Lars-Erik den här veckan. Ja. Förra jakten hade ingen ledning. De var helt blinda. Mm. Uppe i sin bana. Så det var ju skillnaden också. Så det var mer rörigt förra gången. Det här var ju mycket mer kontrollerat. Men du Jeffs, vi var inne och fick ju Eivak när vi testade en gång ju. Det var ju det vi skulle gjort förra gången, för det sa ju Ponsam för att det fanns en AI AVAX. Den skulle vi ju tuna in på direkt förra torsdagen. Men fick ni den att prata med er då, eller? Ja. Mm. Hur var det vi hittade den egentligen? Det var, vi gick in och... Ja, vi testades nästan. Jag tror han låg på 251. Ja. Då var det inte vi som testade den, du och jag? Ja, vi gick in, vi hittade ju... Ja, 1.1 hade vi. Tror jag valde. Ja, den specialkanalen. Det så kan man göra förfrågningar på närmaste fiende. Ja, precis. Ja, men det ska man kunna göra. Det kan man ju på normalt sätt. Men om vi går in och tittar på... Jag kan gå in och titta. Ser du, står det nibåden här? Då står det ju att den ligger på group 1.1, ja. Ja. Och det finns en till och med två AWACs, så det finns tre AWACs till och med. Ja, de ligger på 251. Så har man bara 251 inrattat så kan man ju så att säga göra en förfrågan mot. Ja, och 1-1 är ju den här specialkanalen. Man tar vänstra, ettan och så ner, ett och trycker. Precis, då funkar jag ropa på den nu får jag se. Ja. Ja, men det funkar ju. Jag är inne nu och ropar på den och så svarar han att det är clean. Ja. Ja. Så det funkar ju. Man läser alltid något nytt varje dag. Mm. Så är det. Mm. Ja, jag måste gå ut i alla fall. Jag lämnar nu. Ja. Vad kul. Mm. Tack så mycket för idag. Vi hörs. Hej. Tack själv. Hej. Hej då.